det är en stor ära för mig att vi nu tillsammans ska avtäcka detta porträtt. Ta i varsitt hörn och så räkna någon till tre. Så tar vi neråt. Ja. 3, 2, 1. Bing! Mina damer och herrar, jag får tacka teaterns ledning med teaterchefen i spetsen och alla artisterna här på Svenska Teatern. Jag är väldigt glad att ni har villat låta måla detta porträtt av mig, och jag är faktiskt väldigt, väldigt tacksam. Det här huset, den här teatern har ju varit, som man kan säga, mitt andra hem. Jag har ju som liten pojke redan sprungit i de här trapporna, så tack vare min far. Och faktiskt många föreställningar har jag ju kunnat avnjuta uppe i den så kallade skådespelarlogen. Det är alltså den loge som är ovanför presidentlogen. Där hade man rätt, så att säga, att få vara. Och jag tror att en av de första föreställningar som jag såg här på teatern, så var väl Rödluvan och vargen. Fast när den här vargen kom in på scenen, så blev jag så rädd så jag ramlade ner mellan stolarna. Nu är det ju många av er, alla har ju inte sett, som jag tänkte eventuellt ta upp här idag, när jag vet att det finns en tavlor här om hörnet, finns en tavla av Nanny Westerlund, och lite där på andra sidan finns väl av Maj Pihl. Och jag tänkte, när det blev tal om tavlor, så tänkte jag att eventuellt kommer jag att tänka på dessa tavlor. Och då slog det mig att jag var ju med i deras legendariska föreställning av Arsenik och gamla spetsar 1979. Och de här tanterna var ju helt briljanta. Men det var en liten episod som jag kommer bra ihåg. Det var nämligen just för en föreställning, så vi alla står där bakom scenen, bakom den röda samhällsridån, och väntar att publiken, eller väntar på att föreställningen ska börja, och hör publikens sorg ute i salongen. När plötsligt Nanny hostar till och harklar sig och sen sa hon, i dag morse när jag vaknade så jag mådde nog så fruktansvärt illa så jag trodde att jag skulle dö. Men sen kom jag ihåg att jag är ju föreställning ikväll. Och det var en sån här episod, och när det där sades så sen gick ridån upp, och det var en mycket bra sån här introduktion för den kvällens föreställning. Så det slog mig bara nu här med de här tavlorna, men jag vet inte faktiskt det här. Sen, som du redan kanske nämnde här, att år 2008 så blev jag så kallad pensionär. Och så kan man ju på det sättet, slå det mig plötsligt då när jag blev pensionär, att herre Jesus, att min pappa gick ju också i Svenska Teaterns elevskola. Men det var då år 1928. Så med andra ord hade jag nu sprungit här en sån här skodis i de här kuloarerna och nere på scenen i drygt 80 år. Och sen vill jag höra, vända mig till dig, Hjalmar, och tacka dig. Det var väldigt roligt att få träffa dig för det första, och sen också att sitta modell. Jag har aldrig i mitt liv suttit modell. Så det var mycket, mycket spännande att se hur du trollar fram mig på de vita kukorna. Så tusen tack. Tack detsamma. Och så hoppas jag att vi alla ska hållas friska och att vi ska alla kunna fira en trevlig jul. Göran,
Vad tycker du om det här porträttet? Ja, någon liknar. Det är ju mig. Det är ju bra. Jag var rädd att det skulle finnas mycket dubbelhakor och sånt här. Men att det tycks nog inte finnas så farligt mycket. Så att man, nu måste jag vara riktigt nöjd. Har du någon hälsning till publiken? Din publik? Min publik? Nu är det klart att man alltid saknar sin publik. Så att det är det. Men att det är ju roligt ifall publiken någon gång ser det här porträttet och kanske kommer ihåg någon av ens roller. Så då får man ju vara glad. Mitt namn är Hjalmar Hagelsson och jag är en konstnär och porträttmålare. Och jag fick chansen nu att måla Göran Sjöman för hans 80-års födelsedag till Svenska Teatern. Och ja. Hur var det att måla Göran? No, det var nog en ganska ny experience för mig. Och ja, det var ganska unikt för att ofta så har jag målat från fotograf och nu var det för det mesta målat från life. Så det var ganska unikt. Var satt ni och måla? Vi målade hos Riku Eklund. Han hade en liten staffli som jag minns inte nu vem det var, men ja, han hade mycket plats i sitt hem. Så. Har du några tankar kring ditt verk här? Det är alltid lite svårt för mig att tala om mitt eget verk. Jag tycker om idén att verket borde ta av sig själv. Men jag tycker nog själv att det var en ganska lyckad porträtt. Och det beror alltid på modellen hur bra porträttet går. Om modellen är glad för att sitta som modell och det är en bra atmosfär, så då får ofta porträttet bättre.